Det bästa med de här 10 åren har nog varit att långsamt, hur vi har byggt våran live-grej. Eller på att rulla kameror. Kan vi rulla om en minut? Det är roligt att se en sån person som har börjat för att spela för en backöl spela på Stockholms stadion. Just nu livrädd och bara så här känner lite dödsångest. Stadion är svårslaget. Ja, men det ska bli spännande. Massikås är ju härligt. Liksom gått i ett. Alltså det känns som en enda lång sinnessjuk tågfärd på något sätt. Ett skenande tåg liksom. Vilket jag i och för sig är sjukt tacksam för jag älskar ju att jobba och vara kreativ och får alltid lite så här ångest när allting står stilla. Någon gång, vad kan det ha varit? 2005 kanske, så var jag i Paris. Jag var på ett hotellrum. Jag kommer ihåg att liksom, det var väldigt nära till nästa husrad
och det huset brann. Och hela glaset på vårt hotellrum var alldeles varmt för att det brann så mycket. Och det var någon där också som hade mitt namn tatuerat på armen. Och jag åkte under alla de där broarna längs sen. Och sen när jag kom hem så var det någon som hjälpte mig att liksom göra musik av hela mitt liv, kan man säga, på bara en eftermiddag. Det är den snabbaste och roligaste människan jag någonsin har jobbat med, tror jag. Och det är nära för mig att få göra musik med honom här ikväll också. Han heter Markus Krunegård. Välkommen! Vi kommer alltid ha Paris, denna staden äger vi. Den är till för oss och inga andra. Under broarna längs sen, hand i hand igen. Men du är för första gången. Super 8 film, du fångar mig på bild. På bild, på bild. Du vill för evigt. Jag känner någon sorts tendens till att, så här, att jag måste så här bara dra lite i handbromsen och ta det lite lugnare än vad jag har gjort innan. För det har varit sånt himla röj på jobbfronten. Så jag tror att nästkommande 10 år kommer vara lite softare. Men ja, musiken kommer vara där. Thank you.
fortsätta applådera sådär. I 2007 satt jag här på Södermalm och skrev Måndagsbarn. Jag hade fått någon sorts hemläxa av Oskar Lindros som jag då spelade min skiva med. Han bara, du måste skriva oftare och mer och så här. Så då satt jag där och skrev någon sorts förvirrade liksom, dagboksanteckningar i min dator. Och då blev det någon sorts förmaningstal till mig själv typ. Och sen plötsligt så dök det där ordet Måndagsbarn upp. Ja, men så där och då så hittade jag på något vis den där texten. Och lite av melodin. Och då kände jag ändå att det hände någonting. När jag började skriva den. Om jag tänker efter noga så vet jag att någonstans där i barndomen så minns jag att jag såg svartvita videos på tv av en kvinna som var liksom, hon var både skör och stark på samma gång.
Och hon var så otroligt... Jag vet inte, det fanns någonting så liksom fint med henne. Jag finner liksom inte orden nu, men... Jag brukar inte sjunga andras låtar, men jag tänkte att jag måste spela hennes låt här ikväll.
Ja, men 2012 så skrev jag Låtsas som det regnar. Och egentligen så var jag... jag satt på ett hotellrum med värsta panoramafönstret och kollade på spöregnet i New York. Men i mitt huvud så var jag i Hagaparken. Den handlar liksom om en massa... Ja, men långa promenader och ändlösa samtal som jag haft där. Ganska sorgliga sådana. Och därför så har jag liksom en speciell koppling till just den låten. Eftersom att jag tas tillbaka till alla de där promenaderna i Hagaparken. Varje gång som jag sjunger faktiskt. Jag minns att jag var här för 10 år sedan och skulle spela Dumpa mig. Men då skulle jag nog aldrig kunna föreställa mig att jag skulle vara helt själv liksom, 10 år senare. Det är faktiskt lite sjukt, måste jag säga, men mäktigt. Thank you.
tänka på någon annan än sig själv. Eller var på trädgården för några år sedan. Jag minns att vi hade så här bytt kläder med varandra och att vi stod i den där fruktansvärda kön som aldrig liksom tar slut. Det är inte ens en kö, det är fyra köer tror jag som alla leder till trädgården. Men det liksom pågår någon sorts fest i kön också, tack och lov, så att man har någonting att göra medan man väntar. Och jag minns att så här, jag blev framskickad till vakterna och försökte se så känd ut som jag bara kunde. Och det lyckades jag tydligen väldigt dåligt med, för de sa bara så här, ställ dig i kön igen. Så då gjorde jag det. Och några dagar senare, efter den här episka utekvällen, så satt jag på Ingrid och skrev den här texten och låten. Vad så svårt, vad ska jag behöva stå?
Natten idag
mest är stoltast över, det är utvecklingen live på något sätt. Och de roligaste minnena jag har från de här 10 åren är faktiskt alla från min scen, tror jag. Att man får se att det finns människor som lyssnar och att de har blivit berörda på något sätt. Det är ändå det som är mäktigast. Thank you.
skulle fråga mitt 15-åriga jag om jag har nått mitt mål. Då skulle hon svara ja direkt, tror jag, bara på en sekund. Men problemet med livet, eller det fina med livet snarare, är väl att man flyttar fram sina mål hela tiden. Och att man hela tiden vill ha någonting mer. Jag tror att så här, sekunden som den där hungern eller önskan dör, då... ja, men då dör man nog lite inombords, liksom. Thank you.
det har ju blivit så att man att vi har träffats en hel del eftersom jag tilläts vara med på den här låten hela huset. Det har blivit en följetong nästan att få lov att vara med på hennes konserter och sjunga. Och det är en stor ära. Hon kan ju få vad som helst att låta bra. Hon var med på en av mina låtar en gång hon sjöng live. Och plötsligt lät det bra. Till och med mina låtar. Vi har ju en låt till som vi kan. Jag hade inte en sån till. Jag tror att vi hade. Jag får med det. Jag har sett så många mobiler uppe vid ett och samma tillfälle förut.
himla mycket som jag vill göra och så himla mycket som jag skulle vilja göra bättre eller så här, ha en andra chans att få göra bättre på något sätt. Men mitt 16-åriga jag är liksom, hon är nöjd och glad. Men mitt nutida jag har inte nått sitt mål ännu riktigt. Jag förstår inte hur det har gått till, men nu ska vi spela bland andra till riktigt sista låt. Förregnade så skulle jag vilja stå här i 2 timmar till. Come on.
ni kom. Tack för att ni har lyssnat på all musik och lärt er alla texter och kommit hit och sjungit dem lika mycket som vi har gjort ikväll. Det kändes fantastiskt ikväll. Det kändes som att de krönte någonting här. Det var verkligen kronan på verket, eller vad man säger.